Varmt välkomna till Kärrsjö, en plats som förändrat världen. Både Tältmissionen och Hoppets Stjärna, med verksamhet i 5 världsdelar, har sina världshögkvarter i den här byn. Det var här deras grundare, Erik Gunnar Eriksson, växte upp. Det var här han höll den första Kärrsjökonferensen 1964. Och det var här, under den 6:e konferensen, som Hoppets Stjärna föddes. Och i detta nu deltar du i den digitala Kärrsjökonferensen 2021. Varje gång som någon mot mig känns det som att kyla smälter ner, är varje vänligt ord som talas på vår jord ett frö som gror. Jag ser det i min fantasi, vilken värld det ska bli. Alla kunde tala samma språk, om alla skulle vandra samma stråk mot ett gemensamt mål vid horisontens rand. Jag ser ett land där varje man och kvinna är fri. Vilken värld det ska bli. En värld där alla människor varje dag omsluts av en vänlig famn, där människor på hopplöshetens hav kan finna en trygg hand. Jag har ett hopp som bor djupt inom mig, att en dag har allting ändrat sig. Allt hat och våld som fanns av kärlek övervanns någon gång, någonstans. En värld där allt är harmoni, vilken värld det ska bli. Jag både tror och vet att detta hopp ska bli en verklighet som du och jag får leva i. Vilken värld det ska bli. En värld där allt är harmoni. Vilken värld det ska bli. Tack Malcolm Chambers och Daniel Stenbeck. Idag är det söndag och det är sista dagen på våran Kärrsjökonferens. Men vi har 2 möten kvar och idag ska ni få lyssna till Daniel Alm. Men innan dess ska vi göra en insamling till Tältmissionens viktiga arbete att få ut evangelium. Och det gör vi till tonerna av Daniel Stenbeck. Thank you.
Jag känner Daniel Alm väl. Det är en passionerad, mycket ärlig kristen förkunnare som brinner av längtan att få återevangelisera Sverige. Han är pastor i den stora pingstkyrkan i Västerås, men även nationell ledare för pingströrelsen. Det är en ära, tycker jag, att han gästar Kärrsjö, och jag ska lyssna med stort intresse. Gud välsigne dig, Daniel. Stor glädje för mig att få medverka med en predikan i Kärrsjökonferensen. Eran sommarkonferens, väckelsekonferens, om jag förstår det rätt, i vanliga fall tältmöte. Ja, vi har levt igenom en annorlunda säsong som har skapat annorlunda förutsättningar. Men vi konstaterar att det finns en fortsättning, det finns en godhet från Gud. Det finns en nåd som är ny varje morgon. Varenda afton förkunnas hans trofasthet. Så genom allt som har varit och är och kommer att vara, så kan vi lita till en god Gud som älskar sitt folk, som älskar dig och som har en plan för ditt liv. Så det är en grundglädjes orsak som vi får bära genom livet, hur vi än har det. Hur kämpigt den är ibland för oss, så vet vi ändå att hans godhet och nåd, den består. Ja, jag är jätteglad att få bidra, som sagt var, till er konferens. Jag är glad att ni finns, att ni verkar, att ni sänder ut kärlekens budskap, evangeliet om Jesus Kristus, att ni bryr er om utsatta människor, försöker göra insatser. Vi är en del av vad jag menar, den breda väckelsefåran, folket som älskar Jesus så de utsatta märker det,
folket som är fyllda av helig ande, men inte bara för egen uppbyggelse utan för att den här världen ska kunna tro på honom. Idag så vill jag läsa ifrån Johannes evangeliets 20 kapitel och jag vill läsa från vers 19 till och med vers 23. Jag läser i tro på Guds ord i Jesu namn. På kvällen samma dag, den första veckodagen, var lärjungarna samlade bakom låsta dörrar av rädsla för judarna. Då kom Jesus. Han stod mitt ibland dem och sa, frid vare med er. När han hade sagt detta visade han dem sina händer och sin sida. Och lärjungarna blev glada när de såg Herren. Jesus sa än en gång till dem, frid vare med er. Som Fadern har sänt mig, sände jag er. Sedan han sagt detta andades han på dem och sa, ta emot den helige ande. Om ni förlåter någon hans synder är de förlåtna. Om ni binder någon i hans synder så är han bunden. Amen. Ja, det som händer här, det är hur Jesus efter sin uppståndelse vid en av de första söndagarna gör flera saker. Han etablerar gudstjänstvanan att mötas på Herrens dag, på uppståndelsens dag, på kvällen samma dag, den första veckodagen när lärjungarna var samlade, så stod Jesus mitt ibland dem. Det här är någonting som etablerar en god rytm och rutin som den kristna kyrkan har burit i årtusenden. Låt oss mötas varje vecka, låt oss samlas runt en uppståndne frälsare. Så han ger dem ett möte, en relation, en pågående vana som handlar om att möta den levande Jesus. Men det är också ett sändande i den här texten. Det finns ett uppdrag, det finns också någonting som de skulle göra framöver. Ja, men det här är ju efter hans uppståndelse som sagt. Han har betvingat dödsriket med sin död, besegrat döden. Så när vi ändå ska dö fysiskt, när vår kropp läggs i marken, så dör vi inte vår egen död, vi som tillhör Kristus, utan vi så att säga dör med hans död. Han har besegrat döden, därför blir inte vår död slutlig. Den blir inte det avslutande deponerandet, utan den blir en början in i nästa steg. För han övervann döden och gick från död till liv. Han lever idag, han är uppstånden. Det betyder att när du och jag, när våra nära och kära går före, så går de inte bort utan de går in i nästa steg av det som är evigheten. Lov att vara Herrens namn för det. Så Herren efter sin uppståndelse möter med lärjungarna gång efter gång. Han visar sig för dem, de får röra vid hans kropp. Och här andas han på dem. Ja, men Kristus är kropp. Kristus är kropp i det här läget och han är det idag också. Han är det genom gemenskapen av de troende. Han är inte bara huvud, han är armar och ben, han är olika organ. Han är det genom bröder och systrar i församlingen. Han är det genom troende människor som ber. Vill känna Jesus genom att vara tillsammans, genom att fira gudstjänsten, genom att mötas, genom att be för varandra, dela brödet och vinet. Man låter inte döpa sig själv utan man blir döpt av, kan vi säga, församlingen. Någon döper mig, jag tas in i ett sammanhang och det är Kristi kropp. Jag får röra vid hans sida och jag får röra liksom vid där han visar mig och dig sina sårmärkta händer. Församlingen är fantastisk. Kyrkan, gemenskapen av de troende, det är helt outstanding. Det finns ingen jämlike i den här tiden. Och det är inte sagt på grund av elitism, att kyrkans folk skulle vara snällare och bättre och mer moraliska. Utan för att Jesus Kristus bor i sin församling, att han älskar kyrkan och att han har gett sitt liv för den. Och att kyrkan bär dessa sår i betydelsen försoningen. Blodet som renar, läkedomen och helandet som kommer från Kristus. När församlingen möts var sjunde dag då, eller när än vi möts, så är det kroppen som möts och kommer i kontakt med Jesus sår, med Jesu frälsning, att den är en verklighet för de här lärjungarna, för dig och för mig. Jesus visar dem sina händer och sin sida. Må det vara så med församlingen. Att vi inte predikar oss själva, utan vi predikar Kristus som Paulus säger och honom som korsfäst. Må det vara så med mitt liv, att mitt ärende är inte att berätta om mig själv, utan om honom som har gett sitt liv för varje människas eviga frälsningsskull. Kroppen, den sårmärkta kroppen, den rör sig i tiden också idag. Och det är kyrkan som bär Jesu närvaro till den här världen. Som har förstått att evangeliet kom till oss
på sin väg till någon annan. Så Jesus är hos sina lärjungar här och han är hos dig där du är just nu när du tar del av den här predikan. Och hur är han då hos lärjungarna? Ja, här är det en fysiskt nära etablering utav Guds relationen. Något som vi har fått höra nu under pandemin till leda är väl hålla avstånd. Här finns inga avstånd. I andens värld finns inga avstånd. Utan här finns en närhet. De får se hans händer, de får se hans sida. De upplever glädje i hans närvaro. Må det vara så i våra möten att människor blir upplyftade, uppmuntrade och glada i närvaron av Gud. Men så är det också där att den här närheten kommer genom hans andetag. Här kommer en prototyp, ett förelöpande utav pingstdagen. När Jesus med den inre kretsen, lärjungarna i gruppen, andas på dem och säger tag emot helig ande. Så ger han bilden av vad det är som håller kyrkan vid liv. Den helige andes utgjutelse. Att anden kom på pingstdagen över alla lärjungarna utan undantag. Han vill ge helig ande för att han älskar dig. Och han gör det inte på grund av dina kvalifikationer, din moral och din kunskap. Utan på grund av sitt sår. På grund av sin sårmärkta kropp. På grund av sitt utgjutna blod. Det är frälsningen som kvalificerar dig för att ta emot pingsten. Påsken möjliggör denna stora högtid när anden blir given. Så Jesus andas på lärjungarna och han säger tag emot helig ande. Så de får den här fantastiska försmaken av liv, av ett andetag. Det finns ett känt popband härifrån söder om Mälaren i Eskilstuna, Kent heter de, som har en, ja, man får väl säga kärlekssång då, som heter Vad vore jag utan dina andetag? Och precis så kan egentligen kyrkan sjunga till Gud och säga, vad vore vi utan dina andetag? Om inte det fanns luft att andas hade jag inte kunnat stå här och hålla den här predikan. Man kan vara i en kyrkbyggnad och vara tacksam för golv och väggar och tak och ljudanläggning och allt detta. Men om inte det finns något att andas så kan ingen leva där. Vi vet ju det. Det är liksom en grundläggande betingelse, ett grundkrav för mänskligt liv, syret, luften vi andas. Så är det också med församlingen, med lärjungarnas gemenskap. Om inte Jesus hade andats på oss, om inte han hade gett helig ande, så oavsett vårt ledarskap, oavsett vilken musikstil vi tycker om, oavsett vilka personligheter vi är, så hade kyrkan inte existerat. Kyrkan finns och existerar i den helige andes utgjutelse, finns det en känd teolog som säger. Så det är som ett flöde som bryter fram, en vind som blåser, en eld som brinner, dessa element av liv som kommer fram på pingstdagen som gör att de lever. Jesus andas på dig idag, han vill fylla dig med helig ande och i det finns också en sändning då. Som Fadern har sänt mig så sänder jag igen. Paulus skriver i Galaterbrevet, när tiden var inne sände Gud sin son, så använder han där, tror jag, samma ord som används här. Att han apostlade, Gud apostlade Jesus. Här säger Jesus, ja, som jag blev apostlad av Fadern, alltså sänd, så blir ni apostlade. Ni får ett steg. I andetaget får du ditt steg. I uppfyllelsen av hans närvaro får du kraft. Att bli vittne, att göra saker, att skapa, att odla, att gå framåt, att inte fastna. Du är inte bara frälst ifrån din synd, du är frälst till ett härligt liv. Du är frälst till, som det står här, när de såg Herren så blev de glada. Vi har så mycket tung religiositet, vi har så mycket sekulariserad, reflekterad, överdriven, på något sätt skepticism emot det enkla evangeliet. Att Jesus ger liv, att han andas på dig och att han i det också sänder dig. Så det är något vi ofta säger, men vad det är sant. Det är inte i första hand vad vi tycker och vad vi kan, utan det är vem vi är med. Närvaron av honom. Och när Jesus själv i sitt avskedstal berättar om denna helige andes gåva som han ger, ta emot, så säger han, det är hjälparen, det är parakletos, det är den som ska hjälpa er. Och han hjälper dig med ditt innersta till läkedom och han ger dig sändning till jordens yttersta gräns. Samma helige ande verkar över dig.
Ja, lärjungarna, de var med honom. De var glada. Och jag tänker att en konferens som denna, en gudstjänst i församlingen, det vardagliga mötet mellan två människor, värmen i blicken, fastheten i handslaget, när du känner det här kan jag lita på, det här är människor som älskar mig, det här är sammanhang där jag finns, som bryr sig om mig, det här är en miljö där jag trivs, här vill jag vara, jag skulle kunna äta här, vila här, här kan jag också jobba. Det är det där som verkar uppstå runt Jesus och lärjungarna. De är så älskade av honom så att de är beredda att gå till jordens yttersta gräns. De är beredda att ge upp mycket av det materiella, av det invanda, av det trygga. För de har inte sin trygghet i sin egen till exempel bostad, utan de har tryggheten i uppdraget. De har sin säkerhet i sändningen. Och jag tror att den svenska kristenheten, väckelserörelsen, den behöver en renässans. Den behöver en renässans så att vi gör någonting. Att vi tar tillbaka nu när restriktionerna släpper det här. Att läsa sin bibel tillsammans med andra. Att be tillsammans med andra. Att börja gå på möten igen. Att sätta sig i rörelse. Att vara i aktivitet. Jag tror att anden, att Jesu andetag är detsamma idag. Och vi, som sagt var, klättra inte upp till det. Vi förtjänar inte det liksom. Och du tar inte någon annans luft, va? Man skulle kunna känna här då att den som spelar in den här predikan och jag, om vi konkurrerar om luften, så tänker vi inte, utan vi utgår från. Det finns luft att andas för oss bägge, för oss alla. Och så är det med helig ande i församlingen. Det var för Johannes och Petrus och så småningom Paulus och Lukas och allt vad de hette. Priska och Aquilla, Junia och alla dessa människor vi läser om i Apostlagärningarna. Men det innebar ju aldrig att de så att säga sög åt sig all luften, utan det räckte till alla. När pingstdagen kom var de alla samlade. Då hördes detta dån och då fylldes alla. Alla uppfylldes och började tala. Det är någonting så ljuvt och vackert. Om du känner, ja men jag har varit troende bara ett par timmar eller i decennier. Eller om du känner, ja, jag vet vad jag tror på. Eller om du tvivlar. Det står när han ger ut missionsbefallningen att några bland dem tvivlar. Vet du, för troende och tvivlare, för nykristna och gammelkristna, för män och kvinnor, unga och gamla, för den som är född i Sverige eller i något annat land. Alla kan uppfyllas av helig ande. Alla har en kallelse över sitt liv. Alla har ett uppdrag. Sätt dig i rörelse. Sitt inte still bara. Var i funktion. Och lev i det som är Guds glädje. Som bär hans sår, alltså försoning och läkedom. Han gav sitt liv och lät sig såras och dödas för vår bräcklighets skull, för våra sveks skull. Men att syftet är att församlingen, kroppen, ska vara i rörelse. Han har andats på den på pingstdagen. Han har gett den sitt liv. Och nu är den i rörelse. Den sprider sig ut över världen för att förmedla läkedom ifrån de sår människor har. Genom hans sår är vi helade. Så säger Jesus detta märkliga just i den här texten. Det ni förlåter, så är en människa förlåten. Om någon binds i sina synder så är den bunden. Det är som att Jesus bara säger, detta är på riktigt något som får konsekvenser, som får effekt. Det församlingen förmedlar innebär en läkedom för människor. Det som sker i nuet påverkar evigheten, det som sker på jorden påverkar himmelriket. Tänk att Gud har gett så stora möjligheter i församlingens uppdrag och kallelse och tjänst. Det gäller dig, det gäller mig, det gäller alla. Ja, den första dagen så var lärjungarna samlade. Och de var rädda. Men när Jesus kom till dem blev de glada. Från rädsla till glädje. Från att sitta still till att börja röra sig. Allt förvandlades av hans närvaro. Genom hans andetag. Vad vore vi utan dina andetag? Gud välsigne dig där du är. Gud välsigne dig om du är en sökare. Att idag ge upp det privata projektet och ge ditt liv till Jesus. Och sätt din tro till honom för ditt eviga väls skull. Gud välsigne dig som har gått ett tag med honom. Också idag andas han sitt andetag så att du kan leva ut den sändning han har för dig. Tänk nya tankar, dröm nya drömmar. Skapa nya minnen, gör någonting oväntat, bjud en granne, var generös och gästfri, lev det sända livet, lev det generösa livet
och du ska se att människor får möta Gud genom ditt liv och du själv får ett större och rikare liv. Glädjen att vara tillsammans i Herrens gemenskap. Via Kristi kropp, han har andats på den och det budskapet som kyrkan då förmedlar kommer att leda till att så många bundna människor får bli satta fria. Åh vad det finns mycket. Självförakt, isolering, människor som skadar sig själva fysiskt, själsligt, andligt. Kampen och kämpigheten i det vardagliga, att orka gå upp på morgonen, att ha en gnista och en livsvision. Åh vad människor behöver, en andefylld församling, en gemenskap som älskar Jesus så att hela världen märker att det var på riktigt när han dog på korset. Han älskar varje stackare. Han älskar alla. Han ger alla helig ande. Inga undantag. Du är välsignad. Du är kallad. Han har en uppgift med ditt liv. Amen. Håll mitt hjärta. Håll min själ. Lägg mitt huvud i ditt knä.
Tack Daniel Alm för din predikan. Vi avslutar med att be dig tillsammans. Tack himmelske Fader att vi har varit med oss den här veckan. Tack för alla de människor vi har fått nå med det glada budskapet. Evangelium om Jesus Kristus. Tack för evangeliets inneboende kraft. Tack Jesus att du var lydig ända upp på korset och i döden för oss, för att vi skulle erbjudas frälsning och evigt liv. Ta nu hand om var och en som har sett och lyssnat på dessa program under denna välsignade vecka. Amen. Och då ses vi igen klockan 16:00.